Hej, här kommer en kort video där jag visar hur man kan använda den här mallen för att sammanställa provpoäng för kursprovet 2B. Lite uppdaterad variant. Det finns två kalkylblad. Ett, ska vi se om vi kan se det här. Jag tar och minskar ner. Här. Ett där man skriver in elevpoäng. Och ett där det finns lite uppskrivet om poänggränser och sammanställningar. Lite mer. Så. I det här första bladet där man skriver in elevpoäng så finns det en rad för varje elev, 32 stycken. Vill du utöka det här så ta någon rad här, några rader här i mitten och infoga på det här viset. Om du lägger till i slutet så kommer det inte med i summeringar på det sätt som du borde. Så, här kan vi hitta på en elev, eleven Molgan som är påhittad. Här borta till höger. Så börjar man föra in poäng. För den muntliga delen av provet, här kunde man få som mest 3-1-3 poäng. Molgan kanske fick 3-1-2, vad vet jag. Så får man in delsummor här och grejer automatiskt, jättefiffigt. Och sen del 1 så börjar Molgan samla poäng här. Så får vi en delsumma för del 2, eller del 1 här, förlåt, och grejer. Och samma sak här för sista delen av provet, del 2. Här kan vi lägga märke till något som jag kanske skulle sagt redan på del 1. Till exempel uppgift 12 här är uppdelad i två bitar. Det är e-poängen och a-poängen som är separerade till varsin kolumn. Man kunde få två e-poäng ser vi här uppe och en a-poäng. Är det full poäng bara så skriver man 2 e, en a. Så kommer det summeras automatiskt. Om man skulle råka skriva fel här, skriva 2 a-poäng, då dyker det upp ett utropstecken, rött utropstecken där uppe som säger att någonting här är knasigt i den här raden. Så får man kolla närmare så kan man fixa till det. Så, och det summeras här ute så man kan få delsumman för del 2 om man vill det. Något som är ganska fiffigt är att allting summeras totalt här, också ute till vänster. Så vi kan se att Molgan har fått 28 poäng totalt och de är fördelade på det här viset mellan ECA. Det dyker upp sådana här utropstecken varningar överallt, men det är bara att leva med, tror jag. Och man får också ett provbetyg sammanställt. Molgan fick D på det här provbetyget. Och det beror på de poänggränser som är uppsatta här. För F så krävs det minst 0 poäng. För E så krävs det 18 poäng och det finns inga gränser för C eller A poäng. D, C, B, A och så vidare. Den här kolumnen där kan man fråga vad den är till för. Den är mest för att jag ska kunna, eller skripten ska kunna söka och hitta rätt betyg på ett bra vis. Och här ute kan vi få en summering faktiskt på hur många elever som har fått de olika betygen. Provbetygen här. Så funkar det. Lite mer fiffiga saker, vad är det? Här står det summerat hur många procent som har tagit den här, eller hur många av den totala poängen som har delats ut. Så kan man se om det var någon uppgift som var extra svår där bara 3% av poängen, maxpoängen delades ut. Eller några som var lätta som nästan alla tog poängen som gick att ta. Så, det är det. Hoppas det blir användbart. Vi ses. Hej då!